så här på morgonen nu efter jul och närmar nyår, så det är alltid bra att börja med en liten skinkmacka på morgonen, fast inte som ni har tänkt er. Jag vet, det ser ut att vara gör mycket ost på, men det är faktiskt bara två skivor. Kör vi, en ny dag. Gry där ute. Fast jag är lite mör idag. Men det finns inte. Min fru och mina barn och även min mamma tycker att jag bränner mycket pengar. Så jag tänkte att jag skulle göra det idag, bränna lite pengar. Titta, jag bränner pengar. Jag tyckte det var lite konstigt. Jag tittade på min telefon, så står det: MTD har levererat ett paket i din brevlåda. Att man skulle hämta det med en gång. Jag tänkte klockan är 7:15 på morgonen. Jag har inte fått något paket. Jag gick ut och kollade. MTD, det kommer med GP-budet alltså. Smart. Vad är det då? Laddare till min kamera. När du beställer så mycket paket ifrån Kina och Korea som jag har gjort det senaste tiden, så ibland så ligger det en liten present i också. Man får med lite extra grejer. Någon lampa eller någonting. Har ni någonsin fått det från en svensk leverantör när du beställer här i Sverige? Förutom en faktura? Nej. Inte jag i alla fall. Usch, nu blir jag lite sen idag. Hatar att vara sen. Jag gillar inte det. Jag vill komma i tid. Men ibland blir man sen av olika anledningar. Hopp. Allting färdigt. Klockan är 10:55. Hopp. Väntar vi på kunden. Ja, just det. 11:30. Inte en enda kund än så länge. Jag är ganska uttråkad. En kund. Men det är kallt idag. En kund och klockan är 12:30. 2,5 timme, en kund. Jag förstår inte riktigt varför man fortsätter äta McDonald's när man tycker det är som en klump som bara åker ner som bom. Som en betongklump man äter som lägger sig i magen. Bara hamburgare. Inga pommes frites och sånt. Ja. En timme kvar, sen är det dags att packa ihop och åka hem. Det har gått mycket sämre idag än det gjorde igår. Jag vet inte vad det kan bero på, men det är kallare idag än det var igår. Det får jag säga. Jag hade behövt bränna lite pengar där, men jag får hålla mig varm. Ja. Får hålla sig varm på annat sätt. Hålla sig pigg. Ja, ingen värme direkt, men piggna till lite. Ja, det var skönt, nu är vi färdiga för idag, så ska vi göra ett par ärenden och bara sen åka hem. Det är ganska trött faktiskt, helt slut. Svårt att fatta hur trött man är så här dagen alltså. Speciellt när man kommer in i värmen och har ätit och så. Och imorgon ska jag börja en timme tidigare.
Jag hoppas få bättre försäljning imorgon naturligtvis. Och sen är det bara en dag kvar. Sen får vi hitta på något annat. Ja. Vi säger godnatt där. För jag går och lägger mig sen när jag är färdig med det här. Så gott. Hej då. Ses imorgon.